snart att ringa till mitt jobb och sjuka mig. Så vi rullar. Ska till Amethyst, Stockholm. Kötta i söndag. Episod 2 kommer ni få höra lite grejer från. Ska vi göra Stockholm osäkert ännu en gång. Kärleksattack på svensk hiphop med en låt som ännu inte har ett namn. Nej. Men jag tror jag kommer på det. Vad tycker du att det ska heta? Men måste kan inte bara heta Vad händer? Yeah. Eller jag undrar. Jag undrar kanske också. Men vi spelade in den förr igår, så det är lite därför. Det är inte klokt hur färska de här låtarna är. Jag ville naila det. Det blev lite mummel där. Antingen... Det lät jättebra. Jag löste det. Magnus Mitz är nöjd, han nickar och är jätteglad. Vad ska du heta nu då? Vad händer eller jag undrar? Yeah. Det brukar aldrig bli det jag väljer ändå. Du sa vad händer? Grejen är att det här har hänt förut. Innan vi körde den här låten så sa pappa en del till mig, du kanske har ett förslag vad låten ska heta. Och det har jag hört förut, det blir aldrig det jag har. Men du sa vad händer? Ja, men Iceman sa jag undrar. Eller du sa jag undrar. Men du har ju aldrig fått som du vill. Så du sa, vi ska höra på en låt. Från den senaste EP som heter Episod 1. Som släpptes i mars. Och den heter Törstig. Och jag tycker att den är ganska så här. Jag tycker att den representerar. För mig är det så här. Självklart är det rappare från Malmö som har en sån här låt. Jag har faktiskt ingen aning vilken låt du skulle spela. Vad gör det tackar att du valde? Varför är du chockad? Att vi har fått både positiv och negativ kritik på denna låten. För att Vissa och säger, ja men ni är snart 30 år, lever ni så, dricker ni varje dag och då har barn att ta hand om hela den här biten. Vi lever inte så här, detta här är lite skämt. Vi har bestämt att i alla fall på en låt på varje EP ska vi flippa ut lite. Och det var typ den låten jag gillar mest. Typiskt mig. Det är nice. Alltid den politiskt inkorrekta som alltid går ut. Jag tycker den är rolig, jag gillar det. Jag tycker att det är väldigt mycket, den bilden jag har av skåningar, speciellt skåningar som rappar, det ska alltid vara så här. Grisigt. Ja, du måste vara grisigt. Du lägger en schmutz. Jag vaknar bakfull, gapen smakar raskor och tar en sval. Du måste pigna upp för en daglig dagtur.